Hej och välkomna till Ankdammen med Kalle, Niklas och farbror Gibson. Det här kommer bli ett av de bästa avsnitten vi har gjort hittills. För vi kommer att gå igenom den väldigt viktiga frågan för alla libertarianer. Om det ska vara lagligt med att få kasta dvärgar. Ja, jag lider ju stort av att jag inte får kasta dvärg. Och i Frankrike tydligen så är det olagligt med dvärgkastning. Ja, och det har de hållit på med jättelänge. Och så var det då någon ondskefull person som kom fram till att det var liksom fult och att det var elakt på något sätt mot alla dvärgar. Eller att, ja, att de tycker att, ja, men vi skäms lite för det, nu ska vi inte hålla på med det längre. Vi är civiliserade och nu är det faktiskt 90-talet, det kan vi inte kasta dvärgar längre. Men ändå så sitter de och äter sniglar. Ja, de, men, ja, men nej, men om man ska vara modern och sådär, så kan man väl inte sitta och vara, jag vet inte, allmänt jobbig. Men varför, är det mindre modernt att äta sniglar än att äta, alltså, kossor? Nej, det är det inte. I framtiden, sniglar har funnits längre än kossor kanske. Ja, i framtiden så äter man ju bara, nej, jag vet inte, det är replikerad mat. Jag försöker kolla upp här hur långa de är i Frankrike, men de var 1,77 i medel. Inte långa, va? Nej. Vilka är 0,77 menar du? 0,77 fransmännens medellängd är 0. Jag tänkte på de dvärgarna som kastades. Jaha. För det borde ha funnits. Det här var ju liksom en väldigt en stor barsport i Frankrike. Kanske inte jättestor. Men de hade ju professionella dvärgar som sålde sina tjänster som dvärgkastare. Men hur blir man, det är rätt coolt i och för sig, men vad går gränsen för, är det en längdgräns eller är det, man måste ha, för dvärg är väl något genfel liksom? Jag vet faktiskt inte. Det som är intressant är att det var just en dvärg som tog upp frågan till FN för att åtalade då Frankrike för att bryta mot de mänskliga rättigheterna. Men varför, man får kasta mig väl? Om jag vill bli kastad, får jag bli kastad? Får jag sälja mig själv? Det är lite taskigt. Ja, för det är ungefär som att säga att du får komma lite närmare Gibson. Okay. Men det är lite som så här att om jag får sälja min kropp till kastning, men inte dvärgar, det är ju som att, jag vet inte, att jag får prostituera mig men inte dem. Alltså det är lite taskigt att Niklas, jag kan kasta Niklas, men om jag kastar en dvärg så åker jag i fängelse. Ja, nu vet jag inte om det kanske även, alltså det har ju inte kommit upp som en fråga så här om det är tillåtet att kasta andra vanliga människor. Så men är man det får ju, faktiskt, MMA är ju lagligt liksom. Vad sa du? MMA är ju lagligt, liksom UFC, att man slår ner varandra. Varför skulle man inte få kasta? Finns det dvärg i UFC? Jag håller på att kolla på midget professional wrestling just nu. Okej, men det är ju inte okej att alltså att slåss i en bar. Nej, det är det inte. Men det är ju för att, men det är ju, ifall jag äger en bar och tycker att det är okej att slåss där, får inte jag ha det så? Mm. Kanske man inte får. Man får inte röka för sig. Alltså, nej, vad menar du där? Kan det skulle dvärgar vara förbjudna i barer också, eller? Det tycker jag verkligen. Jag stör igen. Nej, men hans Niklas liknelse med att få ägna sig åt MMA, kampsport, den håller inte riktigt eftersom det är på en speciell arena. Ja, men som där är tillåtet. Så, men till exempel får jag, om man går upp i en boxningsring och har dvärgkastning där liksom, och så folk hejar på och, det är liksom också avgränsat och dvärgarna ställer upp frivilligt och vet vad de ger sig in på och sådär. Det är inte så att springa och inte kasta dvärgar på gatan. Ja, fast det är ju, det är ett utopia ju. Ja, det hade varit. Alla är höga som fan och beväpnade och kastar dvärgar. Det är ju mitt fram, det är Ankeborg.
Ja. Ja. Murder Park. Det är inte mycket också mer man kan säga om det här kanske. Nej, det är Dvärg Murder Park, så är också någonting jag ser fram emot. Bara, är det då en Murder Park bara för dvärgar? Ja. Ja, förresten, Murder Park, det är inte så många i den svenska rörelsen som, alltså det kanske inte är alla som känner till det, Murder Park. Nej, det är ju synd, för det är ju alltså, det är också en annan sak som är liksom den här ideologin egentligen. Det var en väldigt viktig poäng med det hela. Ja, man behöver inte ha ihjäl varandra liksom. Jag är 30 cm från dig, Gibson, jag har inte ett ord vad du säger. Men det är ju väldigt, väldigt viktigt att stället är ordentligt avgränsat så att inte vem som helst kan komma in där. Ja, men till exempel en parkeringsplats. Nej, men för de som inte vet Murder Parks, det är ju att man, ja men typ en arena där man slåss mot varandra med riktiga vapen, typ paintball fast på riktigt. Mm. Det är ju sommartid, det är ju avskaffandet av sommartid. Ja, jag tycker att alla ska få ställa klockorna hur de vill. Det är ju det jag brinner för. Ja, så det är ju som förstått två av de viktigaste frågorna i den liberala rörelsen. Ja. Legaliserad dvärgkastning, Murder Parks och avskaffa sommartid. Ja, och det är ju, sen har vi alla våra traditionella frågor också såklart. Men de här är ju, när man väl har förstått vad frihet egentligen innebär innerst inne, mm, ser man ju att det handlar verkligen om att man ska legalisera just de sakerna som är viktigast. Ja, det är det jag tycker är så jobbigt med andra liberaler som lägger krutet på helt fel saker. Som vadå, sänka skatt? Jag sänka skatt, avskaffa Riksbanken, med färre krig. Ja. Alltså, mitt liv i dagsläget är ju inte dåligt för att jag betalar mycket skatt eller för att det krigas i världen. Problemet är att jag inte kan kasta dvärgar som jag vill. Ja. Det är väldigt ofta typ, ja, så här, men du vet, man är på en krog eller någonting, så här, man har tagit någon öl och så ser man en dvärg. Ja, man vill ju kasta dvärgar. Det är inte det första man tänker. Så känner man att, ja, och man vill gärna ha det i en ordnad tävlingsform så att man inte ska behöva smita ut. För, ja, men, för det är ju vad som händer när man förbjuder, ja, det. Ja, man vet ju, då blir det bara olagligt. Det blir liksom fyllesnack om att jag kastar en dvärg 20 meter. Nej, det gjorde du inte, ja, alls. Men det är också så här, om man hade ordentliga tävlingar, då skulle alla veta vad, ja, det skulle vara för resultat. Skulle nu måste man ju smyga i rohypnol i dvärgens drink och sen, ja, gå ut i en gränd och kasta. Ja. Det innebär ju en skaderisk för dvärgarna dessutom. Att man kastar dem i gränder med en massa skit. Ja. Ja. Ja, det är... Du, tala för oss alla. Ja, det här är ju bästa avsnittet någonsin. Men vi, på en seriös not här, så är det att vi ska göra bra avsnitt i framtiden. Och ni har blivit varnade om att det här blev ett, ja, ett av de mest avsnitten som någonsin har gjort, ja, så klaga inte. Men faktiskt en liten seriös not, så läste jag en intressant grej om att de hade gjort ett test på ja, men typ republikaner och libertarianer och liberals i USA, där man först fick göra testet normalt, liksom man svarar som man tycker, och sen så skulle man sätta sig in hur en annan person svarar. Och jag kan redan tänka mig vad resultatet, ja, blev. Ja, och det, resultatet blev att liberals ärligt talat inte förstod vad motståndaren tyckte. Mer, åh, vad snyggt! Ja, medans tvärtom, att ja, men de konservativa var bättre på att faktiskt kunna vara en liberal. Hur var det med jag hoppas att libertarianer var bäst. Men... Jag minns faktiskt inte, men jag minns att jag läste att ingen av dem, varken konservativa eller liberals, förstod positionen riktigt. Att de kunde inte sätta sig in vad det var i den libertarianska att vara en libertarian. Och det är ju ett dåligt tecken lite. Men jag minns inte vilka som var bäst, för det var... Jag har inte läst den riktiga rapporten, bara... Man...
den som kan förstå både sin egen och ens motståndares position har ju mer information i frågan. Ja, så ska du inte förvåna den mig. Första personen vet ju på ett sätt inte vad man pratar om. Ja. För det var liksom, jag kommer inte ihåg, det var någon fråga som var liksom så här: hur värderar du kommer inte ihåg om du rikedom eller rättvisa, och då svarade alla oavsett liksom så här att rättvisa är viktigare än att, jag kommer inte ihåg exakt hur frågan var formulerad, men liberals när de skulle vara, låtsas vara konservativa så, här, så var det alltid att rikedom trumfar rättvisa och såna här grejer. Och alltså jag har stött på samma sak när jag har diskuterat med sossar här i Sverige, att de hittar på helt galna saker när de ska försöka förklara eller tro sig beskriva våra åsikter. Fast det där är ju ett annat problem när det diskuteras politik egentligen. Jag har aldrig sett en moderat har förstått vad en vänsterpartist vill, eller vad en vänsterpartist har förstått vad en moderat vill. Men jag tycker, ja. jag vet inte, jag... Jo. Alltså, ja, men det är rätt irriterande när de så här tror att, ja, men du vill bara sänka skatter så här. Men det är ju dvärgkastning som är det vi vill. Okej, okay, men nu tycker jag det här var en intressant poäng, så jag vill fortsätta vara seriös. Ja, okej, det var intressant bara... faktiskt. Okej, okay. Jag hade en diskussion med en sosse, och han var ju så himla säker på att vi libertarianer, vi ville avskaffa välfärdsstaten för att det var ett eko från det tidiga 1900-talets produktionsägare som kortsiktigt inte ville minska sina vinster. Och han var helt övertygad om att jag tyckte att semester skulle för arbetare skulle vara skadligt för ekonomin. Jaha. Och sen i slutändan så citerade han Socialdemokraternas partiprogram. Okej. Som säger detta: i den kapitalistiska världsbilden är pengar och ekonomisk framgång måttstocken för vad som är gott och eftersträvansvärt. Mänskliga värden som solidaritet och medkänsla förvanskas till lönsamhetskalkyler. Alltså det är ju rätt märkligt på sätt och vis, för då visar att de inte förstår vad man är, alltså i alla fall inte vad libertörerna tycker. För när jag tänker på det så blir det egentligen bara självklart att, för att de skulle ju inte kunna skriva så här rakt ut att, ja, men i kapitalism så värderas individens val vad som värderas är upp till var och en. Ja, man försöker ju tillfredsställa folks preferenser. Att folk vill ha ledigt, så är det en eftersträvansvärd grej att det finns i samhället, att semester finns, eftersom det är det folk vill ha. Det är inte så här att det är bättre att producera fler skiftnycklar och alla ingen får semester ledigt någon gång. Liksom så här, är det det som är de nidbilden? Ja, men vi skulle få jättehög vinst. Vet du inte pengarna? Ja, vad ska vi göra med då? Om vi bara kunde få en skiftnyckel. Och de skulle vi använda för att förtrycka folk. Men jag tycker det finns väldigt många, det här Philosoraptor, som är ganska slående om libertarianism. Ja, men det där. Om alla multimiljardärer är libertarianer, varför är det inga multimiljardärer som ger pengar till Ron Paul? Ja, och speciellt så här, om libertarianism bara går ut på att gynna de rika, varför är alla libertarianer fattiga? Eller de flesta i alla fall. Ja, kan ju vara värt att påpeka att det även gäller för... Ja, alla vi tre här är väl inte direkt de rikaste. Jag tjänar ju typ hälften av en del kompisar gör. Jag är hemlös och arbetslös för närvarande, så. Ja, det är därför han är här, han får bo gratis. Allt jag äger samlat i två ryggsäckar. Det är asgött. Ja. Rik som fan. Ja, det är gött. Ja. Ja. Det tror jag är också, det är lite slående också.
ankor, anarkokapitalister, oftast fattiga. Inte så att de kommit till åsikten i en stor grupp, utan i alla fall liksom, jag var ju typ ensam från Vänersborg om att komma till den här åsikten. Och detsamma med ja, med Wiklander och lite andra i landet som jag träffat. Att det verkar inte vara, jag vet inte, att man har gått på möten och träffats och flera stycken och... Ja, det har ju inte funnits någon libertariansk klubb man kan gå till direkt. Ja, vi får starta det. Fast det är ju så få. Ja. Ja, men vi finns, fast på ett sätt så vi finns ju på nätet. Fast det är inte så eller jag vet en person som har blivit övertygad om libertarianismen via nätet. Nej, det är inte de flesta har väl blivit det eller? Jo, men alltså som ja, naha, eller jo. Okej, okay, men han kom liksom till han kom till Liberaldebattsforum och var jag vet inte, men sorts ja, vänster av något slag och blev övertygad på forumet om att libertarianismen var korrekt. Ja, jag var nästan, jag var lite halv socialliberal innan jag hittade Liberaldebatt och lämnade okay. Som minarkist lutande mot Anka. Jag blev libertarian. Men det var ju makterna som fick mig till en och tyff datakille. Han är ju, det är ju de som verkligen har inspirerat mig. Det är ju synd att våra lyssnare kanske inte känner till de här stora tänkarna på forumen. Ja. Totalliberal. Vi saknar kom tillbaka. Och han Tor, vad heter han? Vi Tor. Det var ju vi-rörelsen eller vad det var, helt underbart. Ja. Och det är ju, och så har vi ju fantastiska kritiker av libertarianismen som Jay Big. Ja, just det. Och Big Jay. De är som, ju så som postar exakt bra. Samma inlägg flera gånger per år. Och att, liksom att man kan lägga ner så mycket tid på att skriva så långt inlägg och komma fram till samma sak som en helt annan person har kommit fram till. Som råkar ha samma namn. Det här har också som kallar oss för liberalister. Om inte jag minns helt fel. Och ekonomister. Ja. Fast det hade varit jävligt intressant att göra på Flashback eller större. Det där att först svara ärligt som man tycker och sen så se om man kan svara som andra. En sorts Turing-test. Ja, exakt. Kan jag såg att de hade gjort det med religiösa. De hade skapat en ja, att folk fick anmäla sig. De skulle skriva lite försvar för varför de trodde på religion och vad de tyckte i olika frågor. Och sen så kunde folk gå in och rösta på vilka de trodde var religiösa och vilka som de trodde låtsades vara religiösa. Det har de gjort. Och då var... Oj, fortsätt. Och då var det... Jag kollade igenom de första fem svaren för att se om jag kunde se någon skillnad på hur de svarade på frågor som vad tycker du om evolution? Varför är du... Varför tror du inte på Gud? Ja, men... Alltså målet var att ja. Varför tror du inte på Gud? Skulle man inte vara religiös? Jaha, ja, men jag för mig att det var både och att både var att vilka skulle, var bäst då? Alltså, ja, jag minns inte resultaten, men jag tyckte att jag hade svårt att säga det. Jag var inte helt säker. Det finns ju många, speciellt på YouTube, som helt missuppfattat vad evolution är. Mm. Så det är ju väldigt lätt att peka ut liksom så här, att de verkligen tror att människan kom från schimpanser, inte att vi är kusiner liksom. Varför finns det? Ja, exakt, liksom, då har man ju inte ens läst Wikipedia-artikeln. Eller man kanske har läst på Rational Wiki för sig. Ja. Vilken jädra skit.
På tal om Rational Wiki. Fantastisk wikisida där de tar upp bra argument om lite om så här, felslut och hur det fungerar. Men sen så har de massa idiotiska artiklar om ekonomi, om libertarianism, och där de ungefär i varje artikel som är politisk och så tar de en hånar alla som inte håller med den dominerande amerikansk-liberala visionen om att allting är gott och vi ska fan inte ändra sig på något mycket. Ja, för det är helt galet. Experter. Ja, men alltså, deras artiklar om mikro och makro är typ tre meningar eller någonting var. Så att jag tvivlar ju starkt på att det är ekonomer som har hängt så mycket på den sidan. Jag läste igenom artikeln om externaliteter. Ja, den är helt otroligt. Inte en enda källa är det heller. Och det där ska vara Rational Wiki. Nej. Ja. Och så slutar med att det här är ett ämne som är väldigt lätt att förstå om du inte är en libertarian. Ja. Och det roliga är liksom så här, på vanliga Wikipedia-artikeln så står det ju, tar upp så här att ja, men, andra sätt att lösa negativa externaliteter och grejer. Och Roderick T. Long har ju skrivit en väl faktiskt ganska läsvärd artikel om sex sätt eller sju sätt att lösa det. Ja, det var Public Choice Goods han tog upp väl? Vad sa du? Det var väl Public Choice Goods? Ja, jo, det var just han skrev det. En artikel det var, ja. Om sex. Det var inte om negativ externalitet, det var om positiva. Men fast på andra sidan, du har rätt på det sättet, för att lösa en negativ externalitet är en public good på ett sätt. Ska vi ta lite tequila och runda av det här? Okay. Det blev ju ett skitbra avsnitt. Ja, jävligt seriös nivå på. Det var det som utlovades. Ja. Vi behöver ju inte läsa på så mycket för att göra ett bra avsnitt. Vad har vi hållit på med hela tiden? Att leta upp källor och artiklar och bestämma innan vad vi ska prata om. Det är ju bara slösat vår tid. Yes. Ska vi berätta det att det här avsnittet kom till för att en av oss då tyckte att nu ja, du kanske ska förklara det bättre, för att det kanske inte är bra om jag förklarar det, för att digital klippning och distan. Ja, ja, ni hör ju att en av oss har faktiskt för jäkla kast ljud. Ja, man blir förbannad. Nu ska jag slå sönder min dator. Okej. Får jag hjälpa till? Ja. Fan vad nice. Yes, och vi återkommer med avsnitt om inom kort. Avsnitt 2 om dvärgkastning. Ja. Ha det gött. Ha det bra.